helt seriöst, här kan vi inte sitta en lördagkväll. Vi ringer Ted, Mangan, John, Peter, Jesky gubbarna. Hey, Jesky, whip! Ja, men ändå, han är fan aldrig feg för fest och fan. Kom igen, vi ringer allihop så drar vi in till stan. Hur fan ska vi komma in då? Jag sa fan inte buss i den här värmen. Nej, fan inte buss. Hur gör vi då? Nej, vi ringer Karlsson. Så alla vi ska åka in till stan i hans polo? Ja, lätt en gång till, vi är 19 pers i den. Alltså, ja, ja. Ring ändå. Karlsson här, ja. Spänn. Karlsson här, ja, där, ja. Karlsson här, ja, jajamän. Karlsson, det går bra, ja. Karlsson här, ja, 50 spänn. Tjena, det är Vigge. Karlsson här, ja. Ja, det är Victor Mellqvist, kan du svara? Karlsson här, ja. Ja, det är Viggan, färdig rätt. Karlsson här, ja, där, ja. Karlsson här, ja, jajamän. Karlsson, det går bra, ja. Karlsson här, ja, 50 spänn. Karlsson här, ja, där, ja. Karlsson här, ja, jajamän. Karlsson, det går bra, ja. Karlsson här, ja, 50 spänn.